Sista frågan i det här avsnittet. Bestämmande ekvation för den linje som går genom punkten. Så har vi A där nu då. 3 och 4 och är parallell med linje 5i plus x plus 1 är lika med 0. Det första ni kan göra är att se till att i är lika med kx plus m. Den där som är vår linje. Men som ni ser här, vi har 5i. 5i är där med x, är där med 1 är lika med 0. Så om vi subtraherar båda led, och det är inte på i är lika med kx plus m. Så vi måste se till att det blir så. Först, vi måste subtraherar båda led med x och 1. Så har vi den 0, så har vi 5i är lika med negativ x. Subtraherar med 1. Så dividerar vi 5. Där har vi 5. Så egentligen vår k här är en femtedel, negativ en femtedel x. Okej? Det är den som vi ska använda. Alltså k. Så vi har en punkt, 3 och 4. Och sen k som är negativ en femtedel. Så har vi 4 är lika med negativ en femtedel. Multiplicera med. Vad är vår x? Det är 3. Är där med m. Då får vi. Är där vi med 3 femtedelar. 3 femtedelar både led. Därför att den här är negativ. Den är positiv. Så har vi m är lika med 4 plus 3 femtedelar. Om jag förlänger den här med 5. Med 5. Så får jag 20 plus 3 är ju 23 femtedelar. Är lika med m. Vill ni skriva allting på decimaler så har vi i är lika med negativ 0,2x addera med 20 dividera med 5 är 4, 4,6. Vad är vår ekvation? Eller vill ni inte göra det så har vi i är lika med negativ en femtedel x addera med 23 femtedelar. Båda är rätta. Ska vi titta på b? Frågan är negativ 4 och 1 och är parallell med x-axeln. Det betyder vi har bara i är lika med m. K är ju 0. Så i är lika med 1. Vi plockar bara det ettan där. Okej? Då har vi den sista nu då, C. Det skulle 120 och 6 och skär x-axeln för x är lika med 100. Det betyder vi har två punkter, 120 och 6. Sen andra punkten är 100 och 0 betyder det, därför den skär x-axeln. Okej, så kan vi leta efter k-värde på den, så har vi 120, nej. Fel. Då har vi 6 minus 0, dividerar med 120 minus 100. Då har vi 6 genom 20. Med 2, då har vi 3 tiondelar. Eller 0,3 om ni vill. Och vad många epos som kommer meddelande. Okej, då räknar vi med m nu då. Så har vi i är lika med 3 tiondel. X addera med m. Och då kan vi använda antingen den punkten eller den punkten. Jag använder den här punkten. 0 är lika med den här. Så. 0 är lika med 3 tiondelar multiplicerar med 100 addera med m. Så den här. Senare kanske. Så den här blir 10. Så har jag 30, som är 0 är lika med 30 plus m. Så minus 30, minus 30. Så har jag m är lika med negativ 30. Okej, okay. Så
I alika med, om ni vill använda decimaler, så det är 0,3x subtraherat med 30. Eller 30 delar i alika med 30 delar x minus 30.